dag in. Varsågod, andas in. Andas ut. Känner hjärtligt välkommen till denna morgonyoga. Vi gör som vi brukar göra. Kanske sätta dig på kudden om du har en sån liten sittkudde som gör att du kan komma upp lite grann med baken. Sätta dig i skräddarställningen. Korslagda ben, räta på ryggen, sträcka på nacken. Slappna av dina axlar. Låta kort bara tummen möta pekfinger på respektive hand och de andra fingrarna aktivt sträckta. Vila ner händerna på knäna med handflatan uppåt eller neråt. Slut dina ögon. Bara blunda mjukt. Och välkomna de långa, djupa, jämna morgonandetagen som nu dansar in och ut genom näsan. Under dina slutna ögon så hittar du ditt fokus. I den här fokuspunkten som heter det tredje ögat, mitt mellan dina ögonbryn strax ovanför näsroten. Och du välkomnar de långa, djupa, jämna andetagen. Som gör att när du andas in faller magen framåt en aning. När du andas ut så sjunker magen tillbaks in i din kropp igen. In genom näsan magen faller fram. Ut genom näsan, magen sjunker in. Du känner att din rygg kan växa sig rak och sträckt. Nacken lika så. Hakan är lätt insjunken. Här sitter vi bara några andetag. Och liksom landar lite grann. I oss själva denna morgon. Avslappnade ansiktsmuskler i käk. I axlar, skuldror. Nu har vi kommit fram till dag 6 på detta yogapass. Vi kommer fortsätta några dagar till med samma yogapass. Och vi gör oss redo för att börja. Vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. För ihop dina handflator. Vi ska tona in. Gnugga handflatorna mot varandra. För ihop händerna för tummarna in mot bröstbenet. Fortsätt ryggen rak, nacken sträckt. Avslappna axlar och skuldror. Ong namo gurudev namo. Jag hälsar den vänliga kreativa medvetenheten och inre visdom och kraft. Ta oss in i passet. Har du inte gjort det här tidigare, sitter hemma, kanske grannen undrar vad du gör, så kan du bara tyst lyssna eller tyst för dig själv ljuda med eller klämma i för kung och fosterland. Det bestämmer du själv. Vi tar ett par andetag innan vi börjar. Vi andas in. Andas ut. Andas in. Och ut. Och andas in för att börja. Om namo gurudev namo. Om namo gurudev namo. Andetag. Håll andan kort. Andas ut. Kommer ner med händerna. Kommer så in i den första övningen. Uppvärmningsövningen katt och ko. Ställer upp på våra fyra på madrassen. Knäna i höftbredd. Sträcker ut fotryggen. Händerna under axlarna. Svanka med ryggen. Lyft upp huvudet. Andas in. Gör tvärtom. Skjut upp ryggen, vik in huvudet, andas ut. Varsågod och börja. Växla mellan dessa två positioner. Lägg nu till detta vårt fokus. Som vi också strävar att ha där under hela passet. Även under vilan. Så du sluter dina ögon. Bara fortsätt med övningen. Lägg ditt mentala fokus i det här tredje ögat. Punkten belägen mitt mellan dina
ögonsträcks ovanför näsroten. Lägg allt ditt mentala fokus där. Fortsätt med rörelsen. Andas in när du svankar. Lyfter upp. Andas ut. Tvärtom. Lägg till en teknik till mantra. Satna. Betyder ungefär jag är sann. Tänk satt när du andas in. Nam när du andas ut. Där är allt på plats. Fortsätter vi på detta sätt. Var och en i sitt eget tempo under sina egna förutsättningar. Kanske är det så att du har varit med alla gånger. Du kan också kanske känna att du lättare hittar in i rörelsen. Kanske är det ditt första pass. Du känner in övningen. Gör så gott du kan. Yoga ska aldrig göra ont eller kännas obra. Fysiskt skulle du göra det så kan du bara hoppa över en övning och vila istället. Eller göra en enklare variant om det finns det. Vi avslutar gemensamt. Andas in. Stanna upp i rörelsen med ryggen rak mitt emellan katt och ko. Håll andan. Andas ut. Kommer ur ställningen. Kommer upp. Ställer oss på madrassen. Dags för morgonjoggen. Vi är inte ute, vi är inne. Men vi gör lite en joggingtur på stället. Börjar vi helt enkelt försiktigt lyfta våra knän. Du bestämmer själv hur högt du vill lyfta dem. Lägger på våra armar. Där vi sträcker ut. Jag knytnävar våra händer. Med tummen i mitten. Sträcker ut. Våra armar. Våra armbågarna bakom kroppen. Och tajmar. Där vi lyfter upp vänster ben, höger arm framme. Så det blir en ganska lång resa att färdas för dina armar. Det blir också meningen. Får vi igång axelpartiet. Och framförallt i det här yogapasset får vi igång pumpen, hjärtat. Och får igång cirkulationen. Och vi fortsätter en stund. Ögon slutna, fokus i tredje ögat eller fokusera en punkt framför dig och jobba på. Där stannar du upp och bara släpper ner dina armar längs med sidan. Hämtar andan. Sluter dina ögon. Bara känn nu din kropp. Känn fötternas kontakt med underlaget. Känn hur blodet pumpar runt i din kropp. Känn hjärtats puls. Hur det flödar livskraft, energi. Blodomloppet i full gång. Bara stå här några andetag. Känn din energi i hela kroppen. Koncentrera nu all din energi. Bara till en enda punkt, navelpunkten. Mitt i naveln. Och nästan så att du kan föreställa dig att en sol som går upp där, som värmer, som sprider. Massvis med energi. Här koncentrerar vi och samlar ihop vår energi för dagen och för resten av övningarna.
Yogan talar om att vi har tillgång till egentligen hur mycket kraft som vi behöver. Om vi inte kan träna upp vår förmåga att hitta den, koncentrera den. Och liksom bara tanka upp, koppla upp och se den kraften. Det är det vi gör nu. Ta så ett djupt andetag in. Andas ut. Och vi kommer ner. Lägg oss på madrassen. Här ska vi jobba med armar och ben. Vi lägger oss ner på madrassen. Plant utan någonting under huvudet. Lyft upp vänster ben, höger arm. 90 grader upp med benet. Armet upp bakom kroppen. Där du sträcker ut. Andas ut. Tillbaks ner. Byt benpar. Andas in. Andas ut ner. Och fortsätt. Slut dina ögon. Hitta ditt fokus i tredje ögat. Tänk satt när du andas in. Nam när du andas ut. Satt när du andas in. Nam när du andas ut. Och jobba på i ditt eget tempo. Efter din kroppsförmåga. Ditt fokus är i tredje ögat. Här har vi alla tekniker på plats. Vi har rörelse. Vi har andning. Vi har fokus. Och vi har mantra. Och vi transformerar, använder kraften från tidigare övningen. Och spänner magen och bålen. För att orka med. En sista gång andas in. Håll uppe paret som är på väg upp. Andas ut. Kom ner. Vi intar det vi kallar för dödsstilla positionen. Liggandes på rygg. Benen lätt isär. Armarna längst med sidan med kroppen. Handflatan vänd upp mot taket. Ögonen slutna. Bara hämta andan. Tänk satt när du andas in. Nam när du andas ut. Fokus i tredje ögat. Och bara fullständigt slappna av. Och vi ser om vi kan få kontakt med våra djupa andetag allt eftersom. Andas in genom näsan, magen jäser upp mot taket. Andas ut genom näsan. Magen sjunker in. Slappna också av övriga delar av kroppen. Mina käkar så att du inte onödan biter ihop dem. Räta ut eventuella veck i pannan. Axlarna, överkropp, underkropp, blir tung. Och vi andas in, andas ut. Vi kommer upp. Kan du ta tag runt knät med en armen och dra dig upp, så kommer vi upp. Och vi kommer hela vägen till att hitta utgångsställningen för grodan. Vi sätter oss på huk, krockar ihop hälarna under baken. Sätter ner händerna mellan våra knän som är utåt sidan. Har du inte gjort det tidigare kan du kika en gång. Och som sagt, känns någon övning inte bra så bara hoppa över och vila. Från det här utgångsläget andas in. Sträck upp dina ben, hälarna. Sväva lite grann ovanför madrassen. Andas ut, kom tillbaks ner i samma läge. Samma teknik gäller. Ögonen slutna, fokus i tredje ögat och vi åker. Varsågod och börja. Andas in upp. Andas ut ner. In upp. Ut ner. In upp. Ut ner. Allt i ditt eget tempo. Vi gör övningen för kreativitet.
positivitet och massvis med energi. Så den kan vara värd att kämpa sig igenom. Jobba på. Behöver du stanna upp och vila kan du göra det. Samla kraft och kom igen. Håll ut. Och vi gör sista grodan. Andas in upp och håll. Andas ut. Kom ner. Sträck ut och vila. Dödstilla positionen. Bara fullständigt slappna av igen. Insatt utna. Fokus i tredje ögat. Bara slappna av. Låt andningen hämta sig. Och allt eftersom andningen hämtar sig hittar du de långa, djupa, jämna och avspända andetagen. In genom näsan, magen går upp mot taket. Ut genom näsan, magen sjunker in. Och vi andas nu in ett djupt andetag. Andas ut. Kommer upp till det sittande. Vi sätter oss på madrassen. Sträcker upp våra benen framför oss. Rätar upp ryggen. Utgångsläget här för nästa övning. Och härifrån nu. Andas ut. Fäll över kroppen. Framåt om det så är en centimeter. Eller om du kollar hela vägen ner. Spelar ingen roll. Andas in upp. Andas ut ner. Och jobba på där. Kanske kommer du ner och kan ta tag i dina tår. Då gör du det. Kan du inte det så landar händerna där de landar. Det vi gör allesammans. Är att du sluter ögonen. Hittar fokus i tredje ögat. Tänker satt när vi andas in upp. Nam när vi andas ut ner. Och att alla våra ben är utsträckta och raka. Och inte forcera din kropp utan lyssna på din kropp. Mjuka upp. Andas. Syresätt dig. Man brukar säga för yogasaler att det hörs när folk andas. Du behöver inte snåla med andetagen. Tvärtom. Ge dig själv syre och livskraft. För dig som kommer ända fram och hälsa på dina tår. Kan du nu trycka tummen. Stortånagen och pekfingret på baksidan. Så stimulerar vi hypofysen där genom att egentligen bara trycka på den här akupressurpunkten. Får du inte prestationsångest, du som håller hus för knäna. Du kan vara med du också, men du kan vara med i den här övningen i dina tankar om du vill. För i tanken når vi alltid fram till tårna. Fortsätter en stund till. In uppsatt. Ut nerna.
ögonslutna. Fokus i tredje ögat. Och vi avslutar gemensamt. Andas in upp. Håller andan. Andas ut, kommer fram. Tömmer ut all luft om möjligt. Var kvar en stund. Håll andan ute. Andas in. Kommer upp. Kan man skaka loss benen lite lätt. När vi igen sjunker ner. Och sträcker ut på rygg på dassen. Dödstilla positionen. I kontakt med din andning. Långa, djupa, jämna andetagen. Insatt. Bara känna och uppleva effekterna av yogaövningarna så här långt. På din fysiska kropp. Andas in. Andas ut. Och vi kommer upp till sittande. För de nästkommande tre övningarna. Så gör det så bekvämt för dig som du kan. Är du inte van att hålla till på golvet. På en kudde, på en madrass. Och sitta med benen i kors. Så sätt dig på en stol. Plocka fram köksstolen eller där du befinner dig. Det går alldeles utmärkt. Gör det som alternativ. Så landar vi i skräddarställningen. Låt sittbenen sjunka ner det vi har valt att sätta oss på. Ryggen växer sig rak, nacken är sträckt. Lyfter upp händerna på axlarna, fingrarna fram, tummarna bak, armbågarna utåt sidan. För dem lite grann bakåt, öppna upp bröstkorgen. Börja sedan vrida över kroppen. Och varsågod, vi är igång. Andas in, vrid vänster. Andas ut, vrid höger. Och fortsätt. In vänster, ut höger. Och vi känner igen tekniken när vi sluter våra ögon, hittar vårt fokus i tredje ögat. Tänker satt in, nam ut. Och som alltid, du väljer ditt tempo utifrån dina förutsättningar. Och här jobbar vi. Fortsätt att jobba. Och så här, tänk på att vi inte behöver bita ihop käkarna. Vi behöver inte grimasera. Vi är tvärtom avslappnade. Det är ryggen, kotpelaren, axlarna, bröstkorgen, nacken som jobbar. Allt annat kan slappna av. Jobba på en liten stund till. 30 sekunder till. Och vi stannar upp gemensamt. Andas in i mitten. Näsan rakt fram. Armbågen åt sidan. Ett djupt andetag in. Håll. Sitt likt en staty. Håll. Andas ut. Kom loss. Rulla loss dina axlar. Skaka loss dina armar.
Bara vila kort händerna i gyan mudra, den här handställningen, vila händerna på knäna. Och bara sitt ett par, tre andetag. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut. Fokus i tredje ögat. Behöver du sträcka ut, skaka loss dina ben, kan du göra det. Vill du ta en mikrokort, vila på rygg, så kan du göra det. Dynamiken mellan anspänning och avspänning är någonting vi jobbar ganska mycket med i kundaliniyoga. Och bägge är viktiga för den totala effekten. Nu är det dags för nästa övning. Vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Statisk övning. Känner att vi är förankrade, sittbenen, ryggen rak, nacken sträckt. Sträcker armarna ut åt sidan, handflatorna vända upp mot taket. Lyft upp dina armar så du kommer upp i 60 graders vinkel. Vinkla handlederna ungefär som att du höll en plywoodskiva eller vad som helst ovanför dina armar. Håll den här positionen nu. Ta kontakt med dina långa djupa andetag. För armarna lite grann bakåt så vi öppnar upp. Känner du hur det stramar kanske och sträcker. Långa djupa andetag här. Insatt. Utna. I övrigt som vanligt avslappnade ansiktsmuskler och käkar. Vi ser vad den här övningen kan göra för oss idag. Det kan vara att vi möter motstånd som kan ta sig olika uttryck. Det kan vara mentalt motstånd. Det kan vara muskulärt motstånd. Det kan vara olika typer av motstånd. När vi sätter press på systemet, det är det vi gör, det är det som är meningen. Så verkligen känn att du har sträckt armbåglar, vinklade handleder, fört armarna bakåt. Så vi öppnar upp för flödet i de här energibanorna som går från fingrarna längs armarna och landar ner i hjärtat. Det hjälper oss att öppna upp hjärtats energicentrum. Öppna upp oss för medmänsklighet, villkorslös kärlek. Håll ut. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut. Hitta din styrka i dina andetag. Långa, djupa, jämna, avspända andetag. Håll ditt fokus i tredje ögat. Lite en stund till. Ta så ett djupt andetag in. Andas ut. Kom ner. Behåll ögonen slutna. Rulla loss dina axlar. Skaka loss dina armar. Vila nu höger hand i vänster hand. Bara vila ner. Och bara sitt i stillhet. Samma sak här. Behöver du sträcka ut dina ben kan du göra det. Men du kan fortfarande sitta i stillhet. Och bara känna och upplev. Vad som händer nu i din kropp efter anspänningen till avspänningen. Och bara vad är det som du har skapat. Flytta ditt fokus från tredje ögat till området mitt i bröstkorgen till hjärtats energicentrum. Och bara känn hur det känns i det området. Sitt på detta sätt. Några andetag. Tänk satt när du andas in, andra. Magen faller framåt på inandning. Sjunker tillbaka in i din kropp på utandning. Och vi rundar av den övning med att andas in. Andas ut. Kommer loss. Rulla loss, skaka loss våra armar. Vi går in i den avslutande andningsmeditationen. Vänster hand tumme upp pekfinger. Handen vilar på knät. Höger hand lyfter vi upp.
Fingrarna pekar upp mot taket. Vi ska andas så långa, djupa, jämna andetag som vi kan genom alternerande näsborrar. Tätt nu för med höger tumme, höger näsborre. Andas in och vi börjar direkt genom vänster näsborre. Varsågod. Håll andan kort. Släpp tummen. Ta hjälp av lillfingret. Andas ut genom höger. Långsam andetag. Det är dags att andas in igen. Skifta. Andas in genom vänster. Och skifta när det passar dig. Andas ut genom höger. Dina ögon är slutna. Jag har fokus i tredje ögat. Ryggen är rak, nacken är sträckt. Du vibrerar tyst, satt på innan. Namn på utan. Fokus i tredje ögat. Nästa gång du andas in genom vänster. Det är avslutande andetaget i denna övning. Håll andan. Andas ut. Segla ner, låt höger hand vila på höger knä. Och bara sitt en kort stund i stillhet. Och vill det nu är ett bra läge för dig att ge dig själv en affirmation för dagen. Någonting du vill ska hända för dig eller någon annan eller för planeten. En intention. En kompass kanske för dagen. Hur du nu vill uttrycka det. Vill du inte sätta någon intention kan du hoppa över det och bara sitta. Och där kan vi släppa vår intention som nu är en del av oss. Och det är ju dags att tona ut. Vi för ihop handflatorna och gluggar mot varandra. Vi tonar ut med tre långa satna. Jag är sant. Handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenet. Men vi skickar med också en positiv affirmation. Måtte solen länge skina på dig. All kärlek omger dig och det klara ljuset inom dig. Leda din väg. Tre långa sattnamn rundar av morgonens pass och vi andas in för att börja. Sattnamn. Andas ut, buga bocka, tacka dig själv för denna morgon och detta yogapass. Ta nu väl hand om dig resten av dagen när än du ser detta yogapass. Jag är här imorgon igen. Är du här så är du hjärtligt välkommen 17:45 till 17:45. Kör vi morgonyoga med Adam. Ha en fantastisk dag så syns vi. Hej då.